Hej och välkomna, idag är det onsdag. Klockan är 3 och Ekerölinjen lejer ut på väg över till mot Singhillsskär. På Singhillsskär så stod en optisk telegraf som förband Åland med Sverige. Jag tror den invigdes 1790. Mottagarstationen stod här vid Albert Engströms gård och skickades sedan ner längs kusten till Mosebacke torg i Stockholm. För att sen, tror jag, levereras till kungen. Systemet för meddelanden var, påminner om 8-bitars teknik. Jag ringde SVT idag för jag tyckte de hade en sån konstig artikel. De skriver så här. Svensk signalspaning slår rekord. Efterfrågan på information från Försvarets radioanstalt, FRA, var förra året större än någonsin. Det ryska hotet och risken för cyberattacker från
resursstarka aktörer har präglat verksamheten, men FRA signalspanar också allt mer mot internationella kriminella nätverk. Det låter ju som den inofficiella staten, den djupa staten. Svensk signalspaning slår nya rekord. Förra året var både efterfrågan och de underrättelser som FRA producerade högre än någonsin tidigare. Enligt myndighetens årsrapport, störst fokus har legat på Ukraina och Rysslands agerande där och på hemmaplan. Och det ser ut som att FRA då är något typ av företag som producerar högre än någonsin tidigare. Enligt myndighetens årsrapport. Vad är det de producerar? Underrättelser. Jag tyckte i alla fall att det var konstigt, för det stod ingen reporter eller journalist som hade skrivit texten och ingen källa heller. Så jag mejlade till SVT på den länk som fanns i inlägget. Fick svar, automatiskt svar att tack för ditt tips. Och jag tror det stod någonting med att vi hinner inte återkomma till allting. Så det var liksom slut på den diskussionen där. Så då ringer jag till växeln på Sveriges Radio, Sveriges Television. Och ber att få prata med nyhetsdesken. För det är de enda som är källan på den här som jag har. Som mottagare. Då får jag på morgonen höra att nyhetsdesken öppnar 12:30. Jag ringer tillbaks 12:30. Då får jag höra att den öppnar 14:00. Jag ringer tillbaks 14:00. Och då får jag höra att den öppnar 14:30. Typ. Och då ringer jag tillbaks och får inget svar. Jag ringer en gång till och så får jag till slut svar. Och så presenterar mitt ärende och säger att jag har en fråga om vad ni har för källa på en publicering, tror jag sa. Och innan jag hinner säga vilken artikel det gäller så säger han: Självklart har vi källor, men det råder sekretess på våra källor. Jag får tacka för mig, eller någonting, säger han. Så det går inte att veta om det är en dator som har skrivit den här artikeln, eller om det är främmande makt, eller om det är Charlotta Friborg eller Jan Helin. Hur ska man göra för att få veta vem det är som har producerat den? Alltså, är det inte de här människorna som pratar om hur viktigt det är med källkritik och källhänvisning? Nu har vi här Svan här. Han är tyvärr lite bortstött från de andra två. Kanske fru Svan. Visste ni förresten att svanar kan flyga? Så ser man kan... Ja, de verkar vara två där. Ja, den tredje får i alla fall inte riktigt vara med. Den håller sig på avstånd. Men vad fan, kan inte svenskarna bli lite förbannade på att SVT bara ljuger hela tiden? Och skiter i att redovisa källor? Det är för jävligt. Nu har nyheten om att det är en labbläcka som har orsakat parademin nått SVT och det svenska folket. Den här Amerika-korrespondenten som är lite lik Diamant Salihu rapporterar att
att jag tror det var, jag orkar inte ens tänka på vad det var han rapporterade, men han använde ett väldigt intressant uttryck, att man har inte riktigt kunnat tro på det här tidigare, men nu när det kommer från, vad heter det, ordspråket, när man hör från hästens mun, alltså när man gången och från hästens mun, kan man ju verkligen säga, när det kommer från hästens mun, så ska vi nu, så är det mer trovärdigt, säger han, att det är Kina som ligger bakom parademin och att det är en labbläcka. Jag undrar om de här journalisterna som rapporterar här, jag tror han heter Josef Fouad, han som sa det där om hästen, jag undrar om de här reporterna förstår innebörden i det de rapporterar. Vad blir nästa steg om de rapporterar nu att de ska sprida bilden av att parademin kommer från ett labb i Wuhan? Vad kommer det länkas till då? Det kommer ju länkas till Karolinska och Wallenberg och deras stiftelser. Förstår de det när de läser upp det där, eller reflekterar de inte ens över vad det har för implikationer? Sen igår var det 28 februari. Och då har det varit ett sånt här, alla de här Palmespanarna har haft något konvent bredvid kyrkan där vid Sveavägen, där Olof Palme för övrigt ligger begravd. De har haft något konvent när de har delat sin forskning och vad de har kommit fram till. Jag vet inte om det finns något nytt, jag har inte hört något i alla fall. Samtidigt så publicerar SVT en film, 30 sekunder heter den, där de tackar massa av de här alternativprivatspanarna i eftertexten. Och den här produktionen 30 sekunder som SVT publicerar nu, den är gjord på någon typ av, det är som att de har fryst ner två grävande journalister från 80-talet och tinat upp dem nu, så de har gjort den här. Det verkar som att de har redigeringsprogram från 80-talet. Eller är det också ett sånt här stilistiskt grepp? Att det ska se autentiskt ut? Att det är en produktion från 86? Kan inte svenska folk bli förbannade på det här? På den här mörkläggningen som de håller på med? Det enda nya som har framkommit, som även det kan vara en lögn, det är när jag ringer upp producenten till filmen Offret, som berättar för mig att hon visste att det skulle ske någonting på tunnelgatan där, i den där korsningen. Att det var därför de spelade in Offret där, sommaren innan, mordet på Olof Palme. Det är ju revolutionerande, det är nästan löpsedels... Eller? Är inte det löpsedelsmaterial? I alla fall en liten notis. YouTubern Martin Stensö har genom Offrets producent avslöjat att SF hade kännedom om ett attentat på Tunnelgatan 1986. Ingen nämner det. Inte de här privatspanarna heller. Ingen. Det är helt tyst. Om ni hittar någon som har nämnt det här, skriv det i kommentaren då. Och Palmemordet. De har gjort ett sånt bra jobb med mörkläggning av det. Så alla försök att förtydliga förvillar bara ännu mer.
även min film om filmen Offret. De har verkligen lyckats. Och precis samma sak med MS Estonia och mörkläggningen där. Tycker svenska folket om att bli lurade? Eller är vi så jävla rädda för att avslöja att vi har blivit lurade, så att vi hellre går och lever i en lögn resten av livet? Det är så genant. Nu är de kompisar alla tre där. De där två verkar vara ett par. Och sen verkar den här. Den där tredje får inte riktigt vara med och leka. Nej, de är fyra. Igår var de tre, men nu är de fyra. Det är bra, jämna par. Jag hade inte så mycket mer att säga. Tack för idag. Ha en trevlig fortsatt vecka. Och tack för alla bidrag på Swish och PayPal. Och för alla fina kommentarer.